Sätrabrunn är en svensk kurort nära tätorten Sätrabrunn i Sala kommun. Kurorten grundades av Samuel Skragge år 1700 och är därmed en av Sveriges äldsta. Inom den verksamma anläggningen finns idag ett hundratal byggnader. Under åren 1698 och 1699 besökte Per Larsson Höök brunnens källor för att bota sin lama arm, vilken också blev återställd. Samuel Skragge, som var provincialmedicus, hörde om Per Larsson Hööks bothistoria och bestämde sig för att själv pröva vattens kvalitet. År 1700 reste Skragge själv med häst och vagn från Västerås och inkvarterade sig 32 dagar i en närbelägen bondgård. Utifrån kriterier och metoder som Urban Järne angivet i sin samtida skrift Den lille vattenprovaren prövade Skragge vattnets kvalitet och fann det så livgivande att han kort därpå köpte området och började bygga en hälsobrunn med bad- och kurortsverksamhet. Under flera århundraden tros människor från bygden och förbipasserande har sökt sig till källorna för att skölja sig och dricka av vattnet i tro på dess läkande egenskaper. Enligt dåtida folktro offrades mynt och personliga tillhörigheter till de underjordiska gudarna. Finns det paranormal aktivitet på platsen? Det sägs till exempel att badmästaren Bolins döttrar Emma och Maria, som var städerskor på brunnen hela sitt liv, fortfarande finns kvar på platsen. I en av festlokalerna spökar den röda damen. Hon sägs ha varit gäst här på 1800-talet och blivit strypt av en okänd förövare. Kvarlevorna efter henne och ytterligare en person finns i husgrunden, och då huset brann ner trodde man att hon skulle sluta visa sig. Men det gjorde hon inte, utan går fortfarande runt och letar efter sin mördare. I huset Nybygget så sägs ärkebiskopen Uno von Troil, som var en svensk kyrkoman och ärkebiskop mellan 1786 och 1803, fortfarande finnas kvar. Han påstås ha dött i ett av rummen. I Bergabo kan känsliga personer känna att det finns något som inte går att förklara, men de flesta av gästerna märker oftast ingenting. Som motvikt till denna närvaro finns i fristaden en god häxa. Kanske är det Stina Gunnarsson som huserade iskällaren och skötte om matförråden på brunnen under många år. På tredje våningen sägs även en kvinna tagit livet av sig genom att hoppa ut från fönstret. Vi hoppas kunna bekräfta några av dessa historier med dokumentation. I vår första del så undersöker vi Västra Flygen och Nybygget. I vår andra del så undersöker vi Bergabo. Okej. Vi är inne i ett av de äldsta husen på hela gården. Sätrabrunn. Här känns allt bevarat som det ser ut förr i tiden, eller hur? Ja. Gammalt. Lukten är distinkt, stark. Gammalt trä. Unket. Jag ska hålla honom förut som möjligt. Hallå! God kväll i stugan. Nu är vi här. Hallå! Finns det någon här inne? Gå fram och prata igenom den här apparaten som låter så illa. Prata igenom det vita bruset. Hallå. Snabbt hallå. Fan vad du har öron idag. Hallå. Det var sånt där. Vad heter du? Kan du säga vad du heter?
lät som en kvinna som pratar. Du vill inte vara rädda. Vi är här för att prata med er. Och dokumentera bevis på att ni existerar. Är det någon här nere? Kan ni se oss? Finns det en man här? Har du bott här? Kan du se vilken färg det är på lampan här? Som jag håller i handen. Vad är för färg på den lampan? Finns det några barn kvar här? Vad är här de kände något konstigt här i huset? Ja. Är det någon som skrämmer människor här i huset? Finns ärkebiskopen kvar här? Det är ju din sten som står på baksidan. Tror jag. Vad det blev, nu kom och prata med oss. Jag heter Joel, Tobias, Maria här. Vad heter du? Alexander. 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 Nej, jag vet inte. Vad hörde du? Jag tyckte också Alexander. Eller hur? Ett barn. Eller ung i varje fall. Ja. Va? Ja. Jag vet inte, det är lätt att... Ja, det gick så snabbt han nu. Ja. Ja. Det blir kul att prata med alla. Ja. Hur gammal är du? Kan du säga hur gammal du var när du levde? Eller när du dog, rättare sagt. Var du gammal eller dog du ung eller blev mördad eller vad hände? Jättebra att vi försöker prata. Fortsätt att försöka prata igenom de här som vi håller här. Den svarta apparaten här. Tycker du om att leka? Ja. Ja, det var väl snabbt. Det var ju hallået också. Mm. Vad är roligast att leka då? Tycker de att gömma er för andra människor och skrämma dem? Bodde du i huset? Arbetar du här? Jag måste ha skicklig känsla bakom. Jag vet inte om man står mot dörren, men jag vet inte om det är någonting som känns. Nice. Troel, ärkebiskopen, är du här? Ja, svårt att höra. Jag hörde inte. Ska du gå till nästa rum? Så, jag känner att det är lite hugg i bättre. Vad är det? Jag är ju små minuter. Troel! Är du här? Kan du säga vilken färg det är på någon av de här lamporna? Jag har två färger emellan.
Kan du se oss? Hur många är vi i rummet just nu? Hur många personer är vi i rummet här just nu? Dåst. Måste prata tydligare. Hur många är vi i rummet just nu? Hallå? Någon ska säga vad jag heter? Det är Jenny eller Tommy här. Har ärkebiskopen dött här i huset? Biskopen dött här i huset? Biskopen dött här i huset? Jag säger ingenting. Men det har ju flott igen. Möjligt. Ja, tyckte jag också att det är också ja, möjligt. Möjligt. Men jag vill inte, jag är inte 100% säker på det, därför säger jag inte. Okej, men nu diskuterar vi det här. Du kommer nog inte komma och rösta. Om vi båda hör möjligt, ja. Fast det inte är ett glass AGR, så är det ändå bra. Ja. Om vi båda hör. Ja, om det är det. Nu har vi tysta båda två och sen så har vi möjligt. Ja, det är det. Ganska bra. Vi går vidare och ni får gärna följa med. Massa tentor här, Marie. Vet du vad? Kan jag sätta i soffan med någonting så har vi... Och så ställer vi den här. Ja, så gör vi så här. Nu ser ni också att SPL man spitboxen avger inga EMF. Här. För nu ligger den verkligen på, så att det finns inga EMF-störningar via den här. Så att, skulle den börja blinka på något kommando så är det absolut inte spyrboxen, som ni ser nu. Hallå? Är det någon här inne? Prata igenom den svarta apparaten där. Kan kvinnan komma fram till oss och säga sitt namn? Finns det någon som kan komma och sätta sig bredvid mig? Vi pratar lite. Jag vill gärna ha sällskap i soffan. Helt tyst här inne. Ja. Hallå, kom och prata med Maria. Vad heter du? Så. Mm. Vad jobbade du med? Vad var ditt yrke? Kolla igenom den här. Prata här. Så kan vi höra vad ni har att säga. Finns det energier kvar i det här huset? Existerar andar här? Vad heter den röda damen? Hallå?
Lisa rymmer. Det är någon som har bott här i huset som är kvar här inne just nu. Är vi rädda för oss eller? Kan någon säga sitt namn? Ärkebiskopen, kom fram och prata. Det var något gnällande ljud. Ja. Ärkebiskopen, är du här i huset? Stämmer att ett hus har brunnit här nere på gården? Har ett hus brunnit upp här nere? Ser ni oss här inne? Gå in här först då. Akta kanten då. Är det någon här inne? Hallå? Är det någon som har bott i det här rummet? Kommer upp. Ja. Vem har bott i det här rummet? Vad heter du? Jag pratar igenom den här som jag håller i min hand. Säg era namn. Vad heter ni? Jag kan bara hugga i ett av rummen här. Mm. Är det ingen här? Är det speglar och portaler eller? Om ni vill hälsa på här igen, reser ni genom speglar eller? Finns det jordbundna energier här? Vi går över till... Vi går upp till övervåningen va? Haka på om ni är blyga. Fortsätt att försöka kommunicera. Vi har hört några röster här. Så... Jag hörde det. Jag hörde inte vad jag sa, men jag hörde att min röst kom. Lät som en kvinna, men... Kom, lät det så. Så, sa ni kom, eller? Ska vi gå upp? Hallå? Det är en riktig härlig tappare.
Här har en trappa som är över 200 år gammal. Känns som en rörlig plats. Hallå? Vad är det? Ja, jag hörde någon. Det är som en sorsa. Flyger energibollar här uppe. Kom fram och prata nu. Är det någon som har suttit och tittat ut genom fönstret här uppe? Ärkebiskopen, kom fram och prata! Lät också som kon, nästan. Kon. Eller kon, ja det är svårt att... Ja. Ärkebiskopen! Vet du om att du är död? Jag ska hosta. Finns himlen! Finns helvete? Dog du på övervåningen, ärkebiskopen? Dog du här uppe, Troil? Jag tycker det lät lite lång. Får jag höra den? Jag vågar inte säga något längre. Nej, jag tycker det lät. Men som sagt, man kan ha fel med mig. Så, du dog på övervåningen, Troel. Stämmer det? Vilket rum dog du i? Satt du jobba här i hörnet eller? Är det någon som sitter och jobbar här fortfarande? Kan du komma och ta på den gröna lampan i min hand och visa att du är här? Eller ta i min hand som håller i lampan. Har barn dött i det här huset? Nej, fortsätt då. Där till vänster. Som sagt, som vi har sagt tidigare, det här är nyckeln till kommunikation mellan våra världar. Den här apparaten som låter. Så gå fram och prata igenom den. Det kändes som det var lite action helt plötsligt. Är det en kvinna här inne? Kontakt! Finns det någon energi i det här rummet? Finns det intelligent energi i huset? Är det här inne ärkebiskopen dog?
Bor du här inne, Troel? Kom och kommunicera med oss. Mansröst. Ja, nu får du säga först, vad hör du? Vi kommer, tycker jag. Okej. Kommer, hörde jag. Hur var det fort? Kom och kommunicera med oss. Vi kommer. Jag tyckte lätt för det. Ni får gärna komma. Kom och presentera er. Vi behöver ha ett för- och efternamn så vi vet vem vi pratar med. Precis. Vad hette du efternamn, Troel? Blir det någon rum som blir bra så? Ja. Jaha. Det här rummet då? Är det här ärkebiskopen bodde? Jag skulle veta om någon kan se oss här inne just nu, i detta nu. Ser ni oss? Kan ni se färger? Vad är för färg på lampan som blinkar i apparaten? På apparaten som Tobias håller i handen. Vilken färg har apparaten? Lamporna som blinkar. I alla fall en lampa som blinkar. Några som lyser. Vad är för färg? Är det ingen i det här rummet som vill prata med oss? Hallå? Ja, det är det där. Finns det någon här i huset? Man ser inte mycket. Nej. Och trappan. Okej, jag ställer apparaten här. Kom fram och prata. Vi skulle vilja
komma i kontakt med någon som har bott i det här huset. Vi skulle prata med någon som har bott i det här huset. Hallå. Hej, vad heter du? Kan du säga vilken färg det är på lampan här? Kan du slå ner den? Kan du putta ner den där? Ser ni att vi går runt här i huset och försöker prata med er? Ser ni oss när vi går runt här? Kan du putta ner den här apparaten som står på byrån här? Kan du putta ner den? Tryck med handen på den gröna lampan. Ingen jämne, ingen tomme, ingen fanny. Det är en sån där slösade kvar. Finns Troil? Ärkebiskopen, finns du här i huset? Vad heter du? Vad är ditt fullständiga namn? Jag blir så tyst, då tror man att det ska komma en röst någonstans. Ja. Är det så svårt att kunna presentera sig? Nej. Ja, det är sagt brus är förödes ibland. Vad var ditt ämbete? Fanns det en biskop som jobbade och bodde här? Det bodde där. Ja. Hallå? Ja. Ulla. Ja, jag lät mycket gamla äldre kvinnor. Ulla? Okej. Vad heter du i efternamn? Ulla. Lät mycket äldre kvinnor. Bergman. Bergman, ja. Ja, det tyckte jag. Ulla. Bergman. Jag lyssnar på det sen. Har du arbetat här, Ulla, eller har du bott här? Dog du i huset? Ja eller nej? Ulla! Samtidigt som jag kom. Vad sa hon? Hej! Ulla! Kan du komma och prata med oss igen? Kan du säga ditt efternamn igen, Ulla? Var det Bergman eller någonting? Ulla! Bodde du här i huset? Ulla, var du tillsammans med ärkebiskopen?
Troil och Ulla, var ni tillsammans? Inte att det är med förslag liksom. Nej, ingenting. Ärkebiskopen, kom fram och prata med oss. Ärkebiskopen, är du kvar i huset? Går du vidare? Nästa rum. Det här är hallen. Okej, okay, jag sätter mig i den här fåtöljliknande stolen. Är det okej okay, eller? Jag är stannad på stolen. Upp också. Hej, hallå. Kom tack. Kom och kommunicera. Finns det någon som kan prata med oss här? Som orkar kommunicera? Ta energi från oss. Inga liv. Inga liv. Inga liv. Inga liv. Nej, inga. Inga vill. Inga, vad fan var det? Inga vill eller inga liv. Låt mig, nu sitter jag bakom. Jag tyckte bara att det är det. Är det ingen som vill prata med oss? Vill inte kommunicera? Nej, vi går vidare. Vad har du för texten? Inget. Vad är första rummet här? Nu kommer man rösta för man reser sig och går nu. Hallå? Då går vi vidare till nästa rum då. Kom med. Ja, vi står här. Finns det någon här inne? Hej. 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 Också finnas. Hej. Är det Ulla som pratar? Vad hörde du, Maria? Hej. Hej. Kan Ulla säga sitt yrke? Var det flera som bodde här samtidigt? Eller var det bara en person? Två. Ja, jag hörde att det var hund. Nej, det tycker jag låter som sjungande, hallå. Ja. Fick man några husdjur här inne? Är det någon hund eller katt här inne? Det låter som att det är både en kvinna och en man som pratar med oss här. Är det Ulla och ärkebiskopen som pratar? Var det någon som gick i trappen i hallen nyss?
inte rädda för oss. Hallå? Kan du se oss? Och jag så pratar vi emot spelboxarna. Rösten kan ju... Alltså rösten kommer ju från spelboxarna. De använder ju spelboxar som inte har blivit kommunicera. Men det kan ju... Det betyder ju inte att rösten eller energin finns i själva spelboxen. Ja, vad här, där, där. Men... Ofta så pratar man direkt mot spelboxen. Man kan lika bara prata upp i datorn och skriva eller den. Ja. Det är bara en vanlig sak. Precis. Vi vet ju aldrig hur det fungerar, men... Man kan ju bara utgå från vissa saker. Hej, Ine. Hur många är vi i rummet här just nu? Hur många personer är vi här? Jag ska räkna. Hallå? Vad fan, hej. Jag hör inte. Det var jag som gick mot väggen. Finns det någon här inne? Kom och presentera det. Se vilken färg det är på lampan. Vad är det för färg på den lampan som jag håller i min vänstra hand? Vad ska jag se det? Vad är det Sätra Brunn är känd för? Varför kommer man till Sätra Brunn? Hallå? Hallå? Gå fram till den svarta apparaten nu. Kan ni se oss? Ja eller nej? Vi kanske kan svara på om det finns ett liv efter döden. Finns ett liv efter döden? Vad är det? Vi ska ta en och ta. Det var inte alla här inne, eller? Inte där, va? Men det är två trappor, vi kommer upp från... Får vi verkligen ha varit här? Nej, där inne har vi inte varit. Här har vi inte varit. Här har vi inte varit. Det är bra, det är bra att ställa till den. Ja, här har vi inte varit. Klockan... Jag sa att det till den. Och med röst. Det är folk som bor kvar här. Bor ni fortfarande här? Jag tror det är bra. Ja. I bakgrunden. Bor ni kvar här? Thank you.
förbi er! Ja, det är en kaminen i varandra rum. Ja. Och brandrisken måste vara lite enorm. Som sagt, ja, har huset brunnit ner här en gång i tiden? Såg du när huset brann ner? Det är ett hus länge mer som brann. Ja, okej, var det inte det här? Fan. Nej, det var det andra. Ja. Ja. Vi har hört att de kastar riva det här huset. Vad tycker du om det? Vad ska det ta vägen då? Är det okej om vi river huset? Helt tyst. Jag går inte nästa gång. Vi tänkte riva huset, är det okej? Det är Jannes triggers. Vad heter han som har riggat de här fallande galgerna? Vet ni vad han heter, han som brukar rigga saker här inne? Har du mycket energi att kommunicera? Ta energi från oss! Tycker du om att alla människor kommer hit och bor här? Tydlig mansröst. Det är trevligt att höra. Det är väl bara... Oh, fan. De gillar inte att folk kommer hit. Okej. Okay. Är det därför ni skrämmer folk? Tycker ni om de här spökvandringarna? Det var riktigt bra, men vad var du frågade först? Jag frågade, tycker de om att folk kommer hit och bor här? Ja. Ja, de kommer det efter ett tag. Ja, men då så, du gillar det. Ja, jag vet. Jag missuppfattar det. Ja. Jag tror du sa något annat. Nej, nej. Ja, men då. Var det många sjuka här? Fick ni också dricka av det goda vattnet som finns här i Sätra brunn? Tycker ni om vattnet som fanns här? Ska vi röra på oss? Går det kallt nu? Ja. Jag känner du fötterna? Det finns en mått rum där nere vi missade. Eller tog alla rum där nere? Ja, jag vet inte. Hur är det? Bara ta oss ner på den läskiga trappen igen. Jag kan visa, så... Säg någonting. Ja. Jag går strax före dig. Du får tag i min axel. Du har ju relingen till höger. Yes.
satt i ganska tuffa krafter där. Den är så brant. Ja. Vi tänkte låta kameran stå här. För vi fryser så mycket, så vi tänkte gå och värma oss en stund. Och låta kameran filma. Vi låter den här apparaten vara igång. Ska vi ställa den där bort? Så ni får jättegärna prata vidare i den här apparaten som vi lämnar här. Ni får prata om precis vad ni vill. Rätt om er själva, den här platsen. Var det 6.08 vi är nu, va? 6.08. Okej, är det här? I det här rummet har gäster upplevt saker, känt sig obehagligt alltså. Du kan ju berätta vad vi upplevde precis nyligen när vi höll på att plocka upp. Vi tänkte videokamera som vanligt igång. Då händer det saker. Jo, jag står och tittar på det här gamla fotografiet här. Och det finns två systrar i fotot här. Jag ser att de är väldigt lika varandra. Vi står, jag står och diskuterar dem här med Joel och Maria. Jag påstår någonting om de två systrarna på bilden och då kommer en röst mellan mig och Joel här. I tomma intet. Vi har ingen spiritbox igång. Utan vi står och pratar i lugn och ro här. Och vi hör en röst mellan oss och svarar ja. Precis. Och jag har ett hjärta som låg på kudden där. Och fortfarande ligger där. Det åkte ner först. Och det kan ju ha varit någon av oss som var vibration när vi gick eller någonting. Precis. Men den där rösten, den var klockan, den hörde jag på en gång. Det var en äldre kvinna, så ja. Tyvärr kan vi inte dokumentera. Det var en personlig upplevelse som både du och jag upplevde. Ja, så det var en reaktion. Vi tittade på varandra och undrade, hörde vi det där? Ja. Och sen så, ja, vi hörde det båda två. Ja. Med våra egna öron, utan spiritbox, utan videokamerans mikrofon. Och det är jättesynd att vi inte har fått med det på film. Precis. På ljud. Finns någon av systrarna här nu? Vi kan prata igenom den här. Är det systrarna Bolin? Vagmästare Bolins döttrar. Som jobbade som städerskor. Var det någon av systrarna som sa ja mellan mig och Joel här tidigare? Kom fram och prata. Är ni systrar här på bilden? Är det ni två? Du där, och där, och där, och där. Där är ena systern. Vi tar bort lampan. Det där är ena systern. Och det där var den andra systern. Ja. De är väldigt lika varandra, men jag som alla andra människor på bilden. Okej. Är någon av de här två systrarna här inne i rummet med oss just nu? Mm.
få hjärtat på kudden att falla ner, halka ner. Är någon av systrarna Bolin här? En av systrarna här ser inte så glad ut. Hon ser rätt arg och farlig ut. Var du en arg människa, Bolin? Stod du förut på förra gången när du fick in det för... Du stod ju inte där, men tidigare under dagen. Och då var vi här. Jag satt på den sängen. Jag satt på samma sätt som satt då. Finns det någon kvinna här? Någon av systrarna? Kan du säga ditt namn? Syster och Bolin kommer att sätta sig här mellan mig och Joel. Kom och sätta dig här och prata. Ni hade fina stora kjolar där på bilden. Gillar ni att vi pratar fint om era kläder? Jag tror faktiskt det finns lite snyggare kläder nu för tiden. Men på eran tid så var de där säkert jättefina. Vad heter ni efter dem? Kan du se vilken färg det här är? Vad är det för färg? Kan ni se? Kan ni se? Kan ni se oss? Kan ni se hur många vi är här inne i det här rummet just nu? Kom och ta min hand och prata.
Lät som tre ord någonting. Exakt, tre ord. Kom-leva. Nej, kom-leva. Kom-leva. Nej, vad fan. Är någon av kvinnorna på fotot här? Gå och lägg er här med era stora kjolar. Ta med er energi. Kom hit och prata. Finns systrarna Bolin här i sängen nu? Maria tror inte att ni vågar komma till sängen här och prata. Vill ni prata med någon särskild av oss? Jag säger den personens namn. Är det någon ni inte vill ha i rummet här? Finns någon av kvinnorna här? Och gud vad skönt att ligga här. Jag så ligger bredvid mig här nu. Kom och ta på Joel då, systrarna Bolins. Ni jobbar ju här hela era liv. Jag vet inte om ni fick träffa någon själsfrände. Det vet vi inte. Om ni kommer att träffa Joel här i sängen. Kom och bädda om mig. Hör du? Ja. Jag är här. Klockren. Okej, och det är en kvinna också. Ja. Okej, var någonstans är du då? Bakom mig. Jag har inte äcklig röst. Jag är här. Ja, fast äcklig kvinnoröst då. Det var inte trevlig. Var någonstans i rummet är du? Är du bakom mig eller? Eller ligger du bredvid mig här? Eller står du bakom Tobbe? Jag ska räkna hur många fingrar jag håller upp. Ingen ska räkna. Älskling. Jag är som en man. Jag tyckte att säga älskling. Det tyckte jag också. Tyckte också det? Älskling. Vem är din älskling? Jo, en Lawrence snubb här som ligger upp. Är det någon som pratar om sin kvinna eller är det någon som ser Joel som sin älskling nu? Älskling kopplat till hjärtan, reflexen. Ja, just det. Jag har ju hjärtat sådär. Älskling. Jag ska bli väldigt långt efter. Ja. Hallå? Hallå. Vad heter du? För- och efternamn.
Det är kanske så svårt att fortsätta konversation. Nu är det faktiskt ett ljud som snurrar. Om kan säga ett ord här så måste du snurra runt hela varvet. Det känns som att man liksom... Eller energinivå. Ser ni oss just nu? Tre ord alltså. Ja, alltså. Utydligen då. Mummer. Kan ni se oss just nu? Ja eller nej? Vet ni vem Jan är? Vet ni vad han sysslar med? Tor i hjärta. Nej. Fick du röra dig sig? Filmade du? Hade du med hjärta? Ja, det är med i bild i så fall. Vad säger du? Det är med i bild. Hjärtat. Tycker du rörde sig hitåt till mig, några centimeter? Du trycker ner armen, kan ju låta... Ja, men... Jag gör inte, jag sitter ju still. Är hjärtat fint? Tycker du om hjärtat? Ja. Ska vi lämna hjärtat här? Ni kan få det av mig. Ska vi lämna hjärtat åt er? Ja. Vad ska jag lägga hjärtat någonstans då? Kan du komma ta på hjärtat? Kan du komma dra i den här lilla kedjan? Om du lyckas ta på hjärtat och dra på den, då kan du få den. Ta i allt du kan. Vi kan hjälpa så. Hade eran pappa, badmästaren, hade han ett gott hjärta? Kvinnor, nästan påsatt. Även påsatt. Det är alltså en pussa, Tobias. Kan du säga ditt namn? Jag vet att du vill att du ska vara manlig nu. Är du för blyg för att säga ditt namn? Saknade ni kärlek? Alltså,
Alltså det är, ibland så undrar om det är svenska. Jag vet inte, kan tänka på det här. Det låter som Johan. Johan. Fast det är utdraget. Det är Johan. Men Johan. Jag vet inte, jag kan få det till något. Var det inte mycket franska också under 1700-talet? Johan. Ja, precis. Vill ni att vi ska gå härifrån? Kan du säga hej då? Är någon av systrarna ledsen? Det går nästan att spekulera om jag får höra det, så då vill jag inte säga någonting. Det blir bara löjligt för mig. Nu stänger vi av här nu då. Men det var en kvinna alltså. Mm, absolut, det har man. Ska vi stänga av nu så kan vi försöka prata normalt. Via videokameras mikrofon. Så är det. Stäng av. Det har gått en halvtimme, det är mer än halvtimme. Vi inte kolla på det då. Det lyser här ändå då. Se om man följer efter. Här uppe har du kört i korridoren här uppe? Nej. Nej, tack så mycket. Följer ni med på en promenad i korridoren? Ja, då hörs ni. Lämna hjärtat här. Lämna hjärtat här. Lämna hjärtat här. Hej då. Hej då, tack så mycket. Återigen, vi tar vår slang och det, så det är jättesvårt att höra. Vi går. Går du med oss då? Jag vill inte få gå med. Är det någon i korridoren här med oss? Är det någon som städar? Någon ska öppna en dörr? Kan du systrarna med oss här nu? Kom och prata. Kvinnorna som pratar nu, har ni valt att stanna på den här platsen? På den här platsen. På den här platsen. Om någon tröst. Jag sa bara nej. Det är så fel. Kvinnorna som saknar kärlek. Är ni fast här? Är ni fast i det här huset eller på den här platsen? Har vi en kvinna med oss här?
saknade systrarna Bolin. Det är därför ni är kvar här. Så att ni aldrig fick uppleva kärlek. Jobba hela era liv på samma ställe. Det är så litet, men det är så viktigt att få ett svar på det man ställer en fråga om. Och det kanske kommer att bli nya frågor, det blir mer frågetecken för oss, men det är ändå ett steg liksom i rätt riktning. Ni förstår det här. Och som sagt, prata vanlig ton. 16-10 år. Den öppna dörren. Kommer vi tillbaka. Så, dörren stängd. Kan kvinnan som pratade förut säga någonting igen? Det var en kvinna som sa ja här förut när vi stod och pratade om fotografier här. Jag sa något. Kan du prata igen? Kan du säga någonting så vi hör dig? Kan du säga vad du heter? Min mage. Hörde du? Var det jobbigt att arbeta här på det här stället? Var det slitsamt? Var dåligt betalt? Hur många timmar jobbar du per dag? Kan inte få någon lampa eller någonting att blinka eller tändas? Öppna och stänga någon dörr. Kan jag öppna någon dörr? Du vet inte vad just här inne. Du kan öppna dörr på något annat ställe där vi har till exempel en kamera som står och filmar. Du kan dra i gardin eller någonting. Välta någonting. Ja, den där tavlan är ju lite speciell alltså. Ja. Du står och pratar om det. Mm. Om de där, en av de där systrarna, var det båda du pratade om? Jag pratade om båda. Och så ställer du en fråga, vad var det ställde för fråga där? Jag kommer inte ihåg, jag tror jag sa typ... Ja, vi fick ett ja i alla fall, på det var ett svar, ja på frågan, men vi, som sagt, minnet är kort. Ja, alltså det var ju någonting, jag pratade om systrarna, ja. Alltså om de två på bilden. Kan det vara att jag sa att de är lika eller ja. De måste vara systrar och ja. Här två eller kan det finnas några andra på bilden som, än de som är systrar eller något sånt där liksom. Det var en rätt bra bekräftelse liksom, utan spiritbox. Ja. Vi hör med egna öron och självklart så är kameran inte ens igång. För att vi planerar annat.
som vi ska göra. Det går inte. Ibland så känns det ungefär som att det är katt och råtta lek lite grann. Ja. De gör som de vill. Vill de att man ska dokumentera någonting så det gör vi det. Mm. Och som sagt, de här de känner inte igen oss. Det är första gången vi är här. Mm. De kanske är rädda, blyga. Precis. Tillräckligt högt så vi kan höra dem. Det är väldigt kallt i husen. Frös ni inte väldigt mycket? Kan du säga vad han som ägde hela Sätrabrunn, vad hans namn var? Det var som Jespa. Vad hette han som hittade brunnen, som hittade källan? Hallå? Varför är det här rummet speciellt för? Försöker ni skrämma människor i det här rummet? Eller har det hänt någonting här? Kan du säga hej då? Adjö. Min mage igen. Adjöken. Adios. Au revoir. Ska vi ge oss? Du börjar se när du somnar. Nej, jag är faktiskt fullt varm. Är det så? Ja. Det var väldigt långsamma andetag där. Ja, verkligen. Förut det? Ja. Vad fann vi då i form av paranormal aktivitet? Fann vi något som påstods hemsöka platsen? Lyckades vi dokumentera om badmästaren Bolins döttrar Emma och Maria, som var städerskor på brunnen hela sitt liv, fortfarande finns kvar på platsen? Vem var den röda damen? Lyckades vi få kontakt med ärkebiskopen Uno von Troid? Om vi börjar med huset Nybygget så fick vi till exempel namn som Tammy och Inga Lill. Vilka dessa personer var är inget vi lyckats hitta information om. Vi var även intresserade och se om vi kunde få kontakt med ärkebiskopen Uno von Troil, som sägs ha dött i huset, och fick då ett svagt Troil, men även ett ja då vi frågade om han dött på övervåningen. En annan röst svarade möjligt på vår fråga. Nu kan vi inte bekräfta att detta var ärkebiskopen, utan det kan ha varit en annan energi som svarade på våra frågor. När Tobias förklarar att SB-11 är ett verktyg för kommunikation som de kan använda sig av, så får han svaret "jag vet det". Detta tyder på en intelligent närvaro och visar att energierna på platsen förstår vad vi säger och gör. När vi frågar om de kan komma och kommunicera med oss, så får vi svaret "vi kommer". Vi frågar om det finns någon här i huset och får svaret "vad säger du?". Vi kanske hörs dåligt för dem som vi kommunicerar med. Vi frågar om det bodde flera personer samtidigt i huset och får då svaret dräng. Det bodde säkert flera drängar i huset tidigare, så det kan nog stämma. Vi frågar om de tycker om att människor kommer och sover över i byggnaden och får då svaret ja. Det kanske känns betryggande för de besökare som eventuellt känt obehag i huset. En annan intressant sak är när vi säger "var inte rädda för oss", så får vi svaret nej. Det är skönt att höra att vi inte skrämmer eventuella energier och vi försöker kommunicera. Vi får även en väldigt klar och fin EVRF som säger hallå.
När Tobias säger att vi ska lämna huset då vi fryser så får vi svaret kolla om han är frisk. Vad menade rösten med det? I huset Västra Flygan så får både jag och Tobias en personlig upplevelse när vi hör en kvinna svara ja då Tobias och jag diskuterar om systrarna Bolin, Emma och Maria fortfarande finns kvar. Denna personliga upplevelse som vi tyvärr inte kunde dokumentera var fantastisk för oss. Om det var någon av döttrarna som svarade kan vi inte bekräfta då vi inte vet hur deras röster låter. Det intressanta är att vi fick ett svar på Tobias fråga. Tobias frågar även om Emma och Maria är systrarna på bilden och vi får ett svagt mm tillbaka. Vi frågar om någon av systrarna kan säga sitt namn och får svaret nej lite blygt. Kan det varit en av systrarna? Jag frågar efter systrarnas efternamn och får det efternamnet Järnsjö. Nu heter de Bolin så det kan ju varit någon annan energi i rummet som sa sitt efternamn. Vi får även ett underligt hallå i rummet som inte låter som det kommer från S-bällan. Vem var det som hejade på oss? Det är svårt att höra om det är en man eller en kvinna. Vi får flera fina RF som till exempel när Tobias frågar om någon kan ta i hans hand och får svaret händerna. När jag frågar om någon kan komma och bädda om mig så får jag svaret jag är här. Vi får även ett klart och tydligt hallå du när jag ropar hallå. Någon frågar återigen Tobias hur mår du? Vi frågar om de vet vem Jan är som har spökvandringar på platsen och får då något som låter som ett ja. Energierna på plats känner igen Jan då han är i huset då och då. Vi får även hjärtat på sängen att röra sig, men även om vi ligger stilla så kan vibrationen från spiritboxen få hjärtat att röra sig. Däremot, när jag frågar om de tycker om hjärtat så får vi en kvinnlig röst som säger ja. När vi går ut från rummet så får vi ett kvinnligt hej då. När Tobias frågar om kvinnorna valt att stanna på platsen så får vi ett kvinnligt nej. Tobias frågar om systrarna blev kvar här då de aldrig fick uppleva kärlek och får då svaret ja. Nu kan inte vi bekräfta att de aldrig haft något förhållande eller kärlek då de städade på Sätterbrunn hela sitt liv. Vi lyckas tyvärr inte fånga någon ERF med videokamerans mikrofon. Det tycks finnas massor av energier i båda husen. Vi har valt att ta ut de fem bästa ERF:en för vår undersökning av nybygget och Västra Flygen. Detta var del 1 av 2 från vår undersökning av Sätterbrunn. Var inte blyg, nu kom och prata med oss. Jag heter Joel, Tobias, Maria här. Vad heter du? Alexander. Tycker du om att alla människor kommer hit och bor här? Kameran står här, för vi fryser så mycket, så vi tänkte gå och värma oss en stund och låta kameran filma. Vi låter den här apparaten vara igång. Ska vi stanna där borta?